Hej vänner, välkomna till gruffifoto.se och ett nytt avsnitt med mig, Peter. Jag ska fortsätta där jag tog vid förra gången. Jag redigerade den här bilden i Lightroom förra gången och ska nu öppna upp den här i Photoshop. Det kan göra på olika sätt. Man kan dels högerklicka mitt på bilden och välja redigera i och därefter redigera i Photoshop CC 2017. Men jag kan också göra ett enklare kommando här. Command eller kontroll E, Erik. På tangentbordet och det resulterar då i att Photoshop startas här som du ser och bilden öppnas upp, där kom den. Ska jag bara bredda mitt fönster här, sådär, perfekt. All right, jag har ett helt tomt dokument, jag har bara mitt bakgrundslager här. Så jag börjar med att skapa en kopia av mitt bakgrundslager, command eller kontroll J, så jag har fått den. Steg ett här nu är att öka kontrasten lite grann i vågorna här. Jag vill ha lite mer punch, lite mer drag i dem. Och det gör jag enklast. I mitt fall så gillar jag att använda nivåer för det. Så jag går till nivåer, sådär. Jag kan lika gärna använda ett kurvjusteringslager, det går precis lika bra. Jag drar in den ljusa endpunkten här och den mörka. Och då tittar jag på vågorna enbart. Resten av bilden är irrelevant, så att säga. Så där, och med det gjort nu så vet jag, som standard så är alltid lagermasken aktiv här, så jag trycker command eller kontroll I för att invertera min lagermask. Den är fortfarande aktiv, jag trycker B för att aktivera mitt penselverktyg här uppe. Och är den lagom stor pensel här nu så ska vi se, jag ska göra lite mjukare. Så där någonting, ja, 0% hårdhet är väl alltid bra och någonstans där. En opacitet på en låg opacitet ska jag ha. 9% någonting. Man kan ändra flöde också om man hellre vill jobba på det sättet. Sen börjar jag måla. Jag ska säkerställa kanske att jag har vit färg också. Så det händer någonting. Jag har min lagermask aktiv. Och sen målar jag med en vit pensel här då. Bara försöker att vara lite konstnärlig och flytande här i mina rörelser. Har jag fått lite grått på min lagermask. Håller ner alt-knappen och klickar på den så ser jag här vad jag har gjort. Och jag kan slå av och slå på så ser jag att jag faktiskt redan där har fått lite drag i mina vågor. Vill jag kan jag fortsätta måla här, men jag kan också bara ta en kopia på det här lagret om jag vill det. För att liksom dubblera effekten. Så jag kan ju markera den här, command och kontroll J så får jag ett nytt lager. Och de här två kan jag gruppera. Ska vi se, sådär. Så. Och där ser jag hela effekten så att säga. Ja, men bra. Tycker du det här känns ganska så okej faktiskt. Jag har fått lite mer punch, lite mer lyster i vågorna. Nästa bit jag tänkte justera här är alla de här små stenarna som finns här nere. Tänkte jag skulle plocka bort många av dem och rensa upp och reda ut lite grann här i bilden. Så jag ser att jag har rätt mycket brus här också faktiskt. Jag ska nog ta och... jag får in och justera det också. Tror jag. Command 0 för att zooma ut. Och sen går jag till min smarta lagningspensel. För det är det perfekta verktyget egentligen när man ska plocka bort små saker som de här stenarna exempelvis. Skapa ett nytt lager. Sådär. Kan flytta ner den under min grupp där. Mest för ordningens skull faktiskt. Har egentligen ingen betydelse. Zooma in till 100% och börjar, jag ska ha en lite större pensel. Ska vi se. Något sånt blir det bra. Där. Så målar jag bara över de här små stenarna och plockar bort det jag tycker det är... Ja, det kan helt enkelt vara rätt skönt att bara rensa upp här lite grann. Hjälpa så att säga, betraktaren lite grann på traven här och förenkla intrycket av bilden. Och i det här fallet så är det här bara stenar på en strand, det vill säga det finns inget som är rätt och fel. Det är ingen som vet hur de här stenarna låg sedan tidigare, så det är bara att köra på. Och var ganska så snabb, intuitiv och tänk inte för mycket här. Och skulle det vara så att där blir det i och för sig inte riktigt bra. Så lite command Z. Sådär, börjar vi om. Så de stenar som ligger väldigt nära vattenytan eller vattenbrynet kan vara lite de kan ge lite konstiga artefakter kan man väl säga.
som då kan se konstigt ut. Så där någonting. Command eller kontroll 0 och av och på. Rätt så fin faktiskt. Upprensning av bilden. Gott. Så med det sagt så egentligen ska jag bara testa om jag kan ljusa upp barnen här en liten aning till. Och det gör jag med ett kurvlager, så jag lägger på en kurva och kan ju faktiskt använda den lilla handen för engelsk skull. Jag brukar inte använda den så jätteofta. Men jag märker att det är väldigt, väldigt mörkt här nere. Så jag tar tag och nu så tar jag i alldeles för mycket här, jag är medveten om det. Men någonstans där blir kanske bra. Markerar min lagermask, trycker command eller kontroll i för att invertera den. Sen ska jag använda ett övertoningsverktyg här. Välja ett vad kallar de det? Cirkulärt kanske? Radiell övertoning heter den. Och gå från vit till svart. För mitt kurvlager ska ju då vara här i mitten av min lagermask. Så nu ska jag rita ut här, bara egentligen vara lite, jag ser på lagermasken här hur den justeras. Drar jag ett kort streck så får jag även ytterst liten vit prick så där på det sättet. Drar jag ett långt streck så får jag en mycket, mycket större vit yta. Slå av och på så ser jag att jag har ljusat upp dem ganska ordentligt. Det är lite för mycket så jag säkerställer att jag drar ner opaciteten. Det ska ju inte vara synligt så att säga. Det ska påverka betraktaren men det ska inte synas att någonting är gjort. Så det är lysande. Nu är det egentligen bara den här lilla bruset kvar. Och jag ska nog faktiskt göra så att jag tar och går in i... ska vi se, jag ska slå ihop alla lager här. Command, Alt, Shift, E. Så för ett nytt lager, lager 3 där. Går till Filter, använder Nick Collection och väljer där Define 2. Define 2 är ju en tilläggsprodukt så att säga, så att har du inte den så ska vi se, jag ska försöka få rätt på fönstren här. All right, bilden öppen i Define 2 och jag ska ta en liten mätning här tänkte jag. Vi kan ta en så där då bilden öppen i Define 2. Och jag har en liten före och efter möjlighet här. En liten slider mitt i bilden som jag kan jämföra före och efter om jag vill det. Det första jag ska göra är att hjälpa Define här att mäta ut olika delar av bilden så att det blir så bra som möjligt. Jag tycker faktiskt att den har gjort ett ganska bra jobb. Den har ju valt ytor här i himlen. Så jag tror faktiskt att jag låter det vara där. Det är jättebra. Vill jag så kan jag flytta runt de här. Jag kan liksom verkligen. Jag kan försöka placera någon på vågen där med vill det. Och någon kanske på ett berg sådär. Och så. Jättebra. Så det är den här små kvadraterna nu som Define använder för att analysera bruset. Därefter går vi in till Reduce. Och zoomar in här. Vi ser. Zoomar in till... Ja, inte 300% kanske. 100% får räcka. Så här är då före till vänster och här är efter till höger. Och det är en grym skillnad såklart. Va? Sen är himlen ganska enkel. Jag ska se hur det ser ut i havet här. Lite artificiellt kanske. Inte helt suveränt, men samtidigt så vet jag inte. Det ser inte så bra ut där heller. Så att se hur det ser ut på banan här. Om jag delar hans tröja lite grann på mitten så ser jag hur det kommer att se ut. Contrast noise, jag tror jag drar ner den lite grann. Gör ingenting om det finns brus kvar nämligen. Utan det är helt okej. Okay. 50% kanske. Känns bättre. För lite brus kvar här i vågen också, men det är helt okej. Okay. Ja, jag är nöjd där. Trycker okej. Okay.
Så där, då är jag nog faktiskt färdig med den här bilden. Och du som då som är prenumerant på nyhetsbrevet får en länk i nyhetsbrevet kopplat till det här blogginlägget. Och där kan du klicka på den länken, ladda ner råbilden, redigera den själv i Lightroom eller Camera Raw eller vad du nu jobbar med. Och testa själv, redigera den här. Gör antingen, följ efter antingen mina instruktioner eller testa och gör en egen variant. Så där, nu ser det här faktiskt väldigt, väldigt trevligt ut tycker jag. Det här ser ju skitbra ut faktiskt. Här är före och efter. Före och efter. Lite brus återstår, men det är helt okej. Där är jag nöjd. Det var allt för den här gången. Glöm inte att prenumerera på nyhetsbrevet så kommer du få länken. Njut av livet och må gott. Ciao! Så där, då är bilden öppen i Define 2. Och jag har en liten före och efter möjlighet här. En liten slider mitt i bilden som jag kan jämföra före och efter om jag vill det. Det första jag ska göra är att hjälpa Define här att mäta ut olika delar av bilden så att det blir så bra som möjligt. Jag tycker faktiskt att den har gjort ett ganska bra jobb. Den har ju valt ytor här i himlen. Så jag tror faktiskt att jag låter det vara där. Det är jättebra. Vill jag så kan jag flytta runt de här. Jag kan liksom verkligen, jag kan försöka placera någon på vågen där med vill det. Och någon kanske på ett berg sådär. Och så. Jättebra. Så det är de här små kvadraterna nu som Define använder för att analysera bruset. Därefter går vi in till Reduce och zoomar in här. Vi ser. Zoomar in till 300% kanske. 100% får räcka. Så här är då före till vänster och här är efter till höger. Och det är en grym skillnad såklart. Va? Sen är himlen ganska enkel. Jag ska se hur det ser ut i havet här. Lite artificiellt kanske. Inte helt suveränt, men samtidigt så vet jag inte. Det ser inte så bra ut där heller. Så att se hur det ser ut på barnen här. Om jag delar hans tröja lite grann på mitten så ser jag hur det kommer att se ut. Contrast noise, jag tror jag drar ner den lite grann. Gör ingenting om det finns brus kvar nämligen. Utan det är helt okej. 50% kanske. Känns bättre. För lite brus kvar här i vågen också, men det är helt okej. Ja, jag är nöjd där. Trycker okej. Så där, då är jag nog faktiskt färdig med den här bilden. Och du som då som är prenumerant på nyhetsbrevet får en länk i nyhetsbrevet kopplat till det här blogginlägget. Och där kan du klicka på den länken, ladda ner råbilden, redigera den själv i Lightroom eller Camera Raw eller vad du nu jobbar med. Och testa själv, redigera den här. Gör antingen, följ efter antingen mina instruktioner eller testa och gör en egen variant. Så där, nu ser det här faktiskt väldigt, väldigt trevligt ut tycker jag. Det här ser ju skitbra ut faktiskt. Här är före och efter. Före och efter. Lite brus återstår, men det är helt okej. Där är jag nöjd. Det var allt för den här gången. Glöm inte att prenumerera på nyhetsbrevet så kommer du få länken. Njut av livet och må gott. Ciao!